Det känns väldigt spännande faktiskt. Det är något nytt, och men jag ser fram emot detta. In this world I've left for me, stoic faces when I think of you, and how I once believed. So now you call me. Kjell Haidari seger idag igen för Husqvarna med ett år. Ingen målskytt idag, men ändå bra match. Vad tycker du själv om det ska bli satt idag? Jag tycker det är helt okordigt trots att man vill alltid göra mål. Fin nedtagning. Och så halkar Mario Vasilj som inte kan ta undan bollen då. Ja, det är... Beskriv känslan just nu. Jag kan inte beskriva det. Hur glad är du? Jag kan inte ens beskriva känslan. Det är nästan så att du står här och gråter. Ja, jag får dina luften. Har du varit med om något liknande i ditt liv där? Är det det största du har varit med om? Det har alltid varit min dröm att ta upp Husqvarna till Superettan. På vilket sätt du gör det då? Ja, det är som ett lag. Fantastiskt med ett jävla lag. Det är helt sjukt. Vad ligger bakom framgången? Varför är ni så bra den här säsongen? Ni var ju ändå nykomliga i den här serien. Vi kämpar, vi gör allt för varandra i det här laget. Vi sliter till sista blodsdroppen. Det är det som tar oss fram. Sen har vi ett starkt tränarteam. Du, vad betyder publiken idag? 2600 här. Fantastiskt, fantastiskt. Jag kan inte beskriva med ord.
Fantastiskt, tack för allt stöd, tack för alla som har varit inblandade och hjälpt till. Så jag kan inte... Och nu kan ni spela avspänt de två sista omgångarna. Ja, alltså jag tänker inte på de matcherna just nu. Tack så mycket.